Varje år händer det. Studenterna springer ut ur skolan och in i vuxenlivet. Men de behöver en liten uppvärmning för det. En så kallad mösspåtagning. Och vi hade den stora äran att få ta del av denna enastående händelse för de blivande studenterna på Rövvikskolan i Sollentuna. Hur känns det att snart ta studenten? Det känns bra. Det är bara en månad kvar eller någonting. Mm. Efterlängtat. Är du nervös så här? Nej. Det är lite jobbigt vad man ska göra efteråt. Men det löser sig. Det känns bra. Det känns, det känns läskigt också. Det känns faktiskt lite jobbigt. Det är liksom Rubik ändå. Alltså man har haft så sjukt kul här under de här tre åren. Så det är lite tråkigt, men ändå ska det bli sjukt kul att komma ut. Det enda jobbiga är att man kommer sakna sina kompisar. Och man vet, alltså man har inte den här säkerheten liksom, att veta vart alla finns någonstans. Man vet inte vad man ska göra sen. Det är lite läskigt. Men det är en del av livet också. Det är helt underbart. Det känns jättebra för att komma ut från skolan. Det känns jättebra. Ja, ja. Suveränt. Är ni nervösa? Nej, faktiskt inte. Det ska bli himla roligt faktiskt. Det ska bli jättekul. Vad tänkte ni göra? Äntligen. Ja, verkligen. Det man har kämpat för. Sjunger en liten fras och så direkt härmar ni mig. Är ni med på det? Ja. Yes. Sjung om studentens lyckliga dag. Låt om oss fröjdas i ungdomens vår. Låt om oss fröjdas i ungdomens vår. En knappar hjärtat med friska slag. En knappar hjärtat med friska slag. Och den ljusstämde framtiden vår. Och den ljusstämde framtiden vår. Sjung om studenten. Maria Granlund. Hallå, hallå. Ja, precis som Bengen sa, har ni gått 12 eller 13 år i skolan nu? Och snart är ni fria. Det här med frihet innebär ju en hel del saker. Ni kan göra vad ni vill, när ni vill och hur ni vill. Man kan ju jobba, plugga eller kanske sova om man nu vill det. Ja. Vad tänkte ni göra efter studenten? Tänkte sola, bada lite, sådär. Ha ett ganska långt sommarlov och sen jobba lite. Arbetslös. Nej, jag ska jobba tror jag och sen så blir det väl till att åka ut och resa, hoppas jag. Jag ska gå folkhögskola, teater, ett år och sen ska jag bli lärare. Ja, jobba ett tag kanske? Ja, fortsätta jobba och sen så småningom plugga. Vad är ditt värsta minne härifrån då? Mitt värsta minne? Det är nog efter någon skiva där man suttit skriver prov eller någonting. Oj! När Klas Örjan sjöng Var är tvålen, det är vår mentor. Det är inte vackert. Värsta minne. Ja, det finns nog ganska många, men ja. Man kan inte riktigt peka ut något. Man har väl ramlat i trappen några gånger säkert. Bästa minnet, det är väl själva helheten, alla kompisar, alla man har träffat så. Ja, hur många bra minnen som helst, men det jag kommer att komma ihåg mest är väl alltså alla härliga människor som är här. Det är verkligen underbart. Kanske blir studenten egentligen. Ja.